Hej! Förlåt att jag inte har gjort någon video idag, men jag har bara tagit det lugnt och så har jag varit i skolan och så har jag liksom inte orkat göra så mycket. Ja, just nu så har jag precis duschat och ska börja göra mig i ordning för att gå och lägga mig. Och så ska jag försöka somna fort för att då blir det fortare en ny dag. Och det är så att jag fyller år imorgon, som de flesta nog kanske vet. Och det känns verkligen jätteroligt och så att jag längtar verkligen till imorgon. Det är bara det att jag kommer få mina presenter av mamma imorgon och mina presenter av pappa på fredag. Så jag kommer få lite olika dagar och sånt. Men imorgon ska jag väl visa mina presenter i en video och sen ska jag lägga upp bilder på bloggen och så ska jag ja, lägga upp lite fler videos och sånt där. Men det var nog det som jag ville säga i den här videon. Och ja, jag hoppas att ni får en bra dag imorgon och att ni har haft en bra dag idag och så. Men jag har bara tagit det lugnt och längtat skulle man kunna säga. Ja, jag vet, jag ser ut som ett troll, men ja. Men ni får det så bra så ses vi i nästa video och på bloggen så. Nu längtar jag verkligen till imorgon. Yippie! Och för er som undrar så fyller jag 13 år. Men ja, ni får ha det så bra. Hejdå!